Jämkning innebär att den som betalar ut majoriteten av din inkomst, oftast en arbetsgivare, drar en högre eller en lägre skatt än vad som ska göras enligt skattetabellen. Anledningen till att man då jämkar är för att man vill få en bättre överensstämmelse mellan den preliminära och den slutliga skatten. De tillfällen när det kan vara fördelaktigt för dig att ansöka om jämkning, det kan vara för att du arbetar bara en period under året, kanske för att du sommarjobbar. Du har avdragsgilla utgifter, vilket kan vara ränteutgifter på ditt bolån. Du kanske har sidoinkomster som inte det dras någon skatt på. Eller att du har höga resekostnader mellan ditt hem och arbete. Det här kan göra att din arbetsgivare totalt sett under året drar en högre skatt på dig. Men anledningen till att det kan bli så, det är för att din arbetsgivare drar en skatt på din inkomst som är enligt en skattetabell. Och den här förutsätter att du har en jämn inkomst under hela året. Den tar inte heller någon hänsyn till ifall du har ränteutgifter eller avdragsgilla kostnader. Är du en nybliven pensionär eller du kanske snart ska gå i pension, då kan det vara jättebra att se över så att pensionsutbetalarna drar rätt skatt. Har du till exempel en låg pension, då kan det bli så att de drar för hög skatt för dig totalt sett. Och det här är ju någonting som du sen får tillbaka på skatteåterbäringen. Men vill du istället ha de här pengarna under inkomståret, då ska du göra en ansökan om jämkning. Men då rekommenderar jag verkligen att man går in på Skatteverkets hemsida. Där kan du fylla i dina uppgifter och så får du en prognos om vad du ska betala i skatt totalt under året. Och det är också på Skatteverkets hemsida som du sedan gör en ansökan om jämkning.